Ja, hej och välkomna till Gamergrannars första videoblogg kan man väl säga. Jag tänkte snacka lite om skillnader mellan amerikanska och europeiska spel. Försöka visa lite skillnaden på hur kartongerna ska se ut. Emily, du kan börja här med att filma hur amerikanska PlayStation 2-spel ser ut. Då har vi så här. Väldigt fina ryggar då, med snygg text, specialtext till varje spel. Jag tycker det är väldigt snyggt så i samlingen. Men så ska vi jämföra det med PAL här. Nu får jag följa med här. Här uppe i Europa så har vi, enligt mig, väldigt fula vita kortsidor med svart text. Jag tycker inte det ser så attraktivt. Och nu filmar jag igen här hur det ser amerikanska ut. Det tycker jag det är mycket, mycket, mycket snyggare faktiskt. Och har man en del spel i hyllan, då vill man ha det lite snyggt tycker jag. Ett riktigt skräckexempel vi kan ta om vi går ner här. Det är Game Boy Advance-spelen alltså. Det här är fan en mardröm. Här har vi Game Boy Advance Europeans. Vi kan ta det här. Fantasy Star Collection. Om vi bara kollar här på ryggen. Så det är en massa konstig text. Jag har inte en aning om massa varningsgrejer ser ut som. Det, är alltså, det finns ingen snygg kortsida alls. Det här är den snyggaste kortsidan av alla fyra. Du ser, den ser ju förskräcklig ut. Till och med på Castlevania, som ett underbart spel, ser vi att alla sidor ser helt taskiga ut. Men om vi då snabbt flyttar oss till Game Boy Advance amerikanskt. Ser vi här. Enligt mig. Här uppe. Är du med? Som ni ser här på amerikanska, likadant som på PlayStation 2. Så är det snygga, färgglada. Till exempel här med Metal Slug. Fin bild har de lagt till också. Mycket mer färgglatt och snyggt. DS kan vi visa. Uppåt lite den där. Amerikanska. Också enskilda, snygga kortsidor. Som jag tycker är väldigt snyggt ut i hyllan. Men, om vi då jämför med PAL DS. De har valt en vit, skum och tjock kartong. Det är den enda spelen jag har PAL. Jag samlar inte PAL överhuvudtaget eftersom jag tycker det är lite fulare i hyllan faktiskt. Men du ser här, det är inte så jättehett. Och då är ändå det här Color Cross har ju ändå en egen så att säga, bild. Annars är det oftast bara en svartvit text. Det var väl det jag bara ville informera om så att folk vet om hur stor skillnad det kan vara på ett amerikanskt och ett europeiskt spel. Hoppas du fick ut någonting av det här. Ha det bra. Peace.